Men jag är ingen läkare. Det är ju problemet, Senil. Du ser dig inte som en läkare och därför blev du aldrig någon. Ja, plus att han är en kattapa. Du förstår ju inte. Om du nu vill bli läkare, Senil, så måste du tro att du är en läkare. Jag vill att du säger så här. Jag är en läkare. Jag är en läkare. Kom igen, du kan bättre än så där. Jag är en läkare. Jag är en läkare. Just det. Jaha, jag går och hämtar något som vi kan använda som reservsvans. Och du kan fortsätta säga, jag är en läkare. Jag är en läkare. Jag är en läkare. Jag är en läkare. Dr. Senil, vi är redo nu. Tack, syster. Operationsutrustning, tack. Ja, doktorn. Nej, det var fel. Lite för hårt. Perfekt, syster. Torka pannan. Åh, det är min pojke. Åh, vår son är en katapé-doktor. Hallå, håll tyst. Mamma, pappa, det här är en komplicerad operation. Jag måste koncentrera mig nu. Ja, självklart. Ja, visst, visst. Du kan ju låtsas att vi inte är här. Doktor, tänker du göra någonting? Håll tyst! Det här är den svåraste delen av operationen. Och nu är den klar. Klar? Du har ju inte... Den är underbar! Jag är en läkare! Hämta en rock, sterila bandage, klämmor och latexhandskar. Jag har en penna, några få gem, ett måttband och en ballong. Jag är en läkare.